And next to take off, it's Cyprus! Glittrande Cypern har tagit 2 stycken silver, senast 18, då Eleni, het som smält halloumi, kröp över golvet i Fuego. Den var skriven av svensk låtskrivarhjälp, så nu testar man samma sak igen. Svenskarna Jimmy Jansson och Jimmy Joker Törnfält har hjälpt till, 2 killar som också var med och skrev Lorens Tattoo. Årets cypriotiska artist, Andrew Lambro, är 24 år gammal och bor blott en 45 timmars flygresa från Cypern, nämligen i Sydney. Han tävlade i fjol i den australiensiska uttagningen till Eurovision, Australia Decides, och lyckades inte knypa guldet. Men nu vill han hylla sina cypriotiska rötter och tävla för sitt andra hemland, Cypern. Det kanske helt enkelt var lättare att vinna där. Nu tuttar vi eld på scenen i en av kvällens mer populära låtar, melodi nummer 6, Break a Broken Heart, och den smäktande popfalsetten från Andrew Lambro.